Ja, nu tänkte jag att det ska bli lite systemuppbyggnad i VVS. I den här filmen tänker jag prata om tre system. Och de är tappvatten och spillvatten och värmevatten. Syftet är att jag har märkt att jag har elever som har kommit en bit i sin utbildning men fortfarande inte vet skillnaden mellan det här. Och det är inte så bra faktiskt. Här är några begrepp som jag kommer använda mig av i filmen. Öppet system, slutet system och producenter. I ett öppet system finns det luft, syre i vattnet. I ett slutet system finns det inte något luft eller syre i vattnet. En producent i ett system är något som värmer upp vatten. I varje system kommer jag använda mig av ordet undergrupper. En undergrupp är ett ord som beskriver något i systemet. Jag vill vara tydlig med att jag inte tar upp allt i alla system vad gäller producenter, material, undergrupper och så vidare. Det här är en repetition för de elever som valde att göra andra saker när jag tog upp det här. Med denna inledning så tycker jag att vi börjar, så får vi se var vi slutar. Yes, tappvatten är nu. Och tappvatten, det är ju ett öppet system. Och det kommer du ihåg vad det var. Tappvatten är det vatten som du använder för att tvätta dig med, dricka, diska, spola bort din avföring med och så vidare och så vidare. Inom tappvatten så finns det tre stycken undergrupper. KV som är kallvatten och VV som är varmvatten och VVC som är varmvatten, cirkulation. Producenter för att värma upp KV så det blir VV är varmvattenberedare, en värmeväxlare, en panna med olika energislag eller en värmepump som snor värmen från olika saker, berg, luft, mark eller sjö. Eftersom tappvatten är ett öppet system så kan du bara använda rör och rördelar gjorda av material som inte rostar. För rostare, då blir det hål och blir det hål, ja då blir det tråkigt. Ja, men nu kör vi lite värmesystem. Det blir roligt. Värmesystem, det är ett slutet system och det vatten som cirkulerar i värmesystemet heter det värmevatten. Värmevatten är det vatten som gör att radiatorerna, golvvärmen och så vidare blir varma. Inom värmesystem så finns det fyra undergrupper. Tillopp, retur, primär och sekundär. Producenter för att värma upp värmevattnet är värmeväxlare, en panna eller en värmepump. Eftersom värmesystem är ett slutet system så kan du använda rör och rördelar gjorda av både stål och mässing, plast och koppar och så vidare. Ja, det blir inget skitsnack. Ska vi snacka spillvatten? Ett annat ord för spillvatten som du kanske känner igen, det är avloppsvatten. Spillvatten, ja det är ett öppet system hävdar jag. Alltså det finns ju faktiskt syre i systemet. Inom spillvatten så finns det tre undergrupper. Avloppsvatten, dagvatten och dräneringsvatten. Kan man ha rätt på tycker jag. Eftersom spillvatten är ett öppet system så kan du bara använda rör och rördelar gjorda av material som inte rostar. För du vill inte ha fekalier på golvet, eller? Ja, när du ska göra jobb inom VVS så tycker jag att du kan ställa dig följande frågor. Vilket system ska du hålla på att jobba med? Och när du har kommit på det så kan du ställa dig frågan, är det här ett öppet eller slutet system? Och vilket material kan du då använda om det är ett öppet eller slutet system? Och behöver jag ta hänsyn till någon producent i systemet? Och kom ihåg en sak, värmevatten och varmvatten är inte samma sak. Bra, nu ska vi kolla på det här. Ja, tänker du på det här så kommer du göra bra jobb och bra jobb gör snygga installationer och snygga installationer ger pesetas, lire och pengar och stålar. Bra, bra, bra. Nu ska vi veta. Så, nu är vi färdiga. Jag har gjort den här filmen och jag heter Anders Pagell. Jag finns på pagell.com. Där hittar du kontaktuppgifter till mig. Hoppas du får fint i livet. Många undrar vad mannen i hatt är i den här rullen. Han har fullt upp med att ta reda på vilket system han befinner sig i och kunde tyvärr inte medverka denna gång. Men så är livet. Chip chop!